Jeg heter Aisha Silla. Jeg er snart 20 år. Jeg kom til Sverige 2007, så det er 2,5 år nå. Jeg er fra Franske Guinea. Jeg bodde med min mormor da, i en jättelite hus. Og det var jättesvårt, for at hver dag det var liksom man måste kunna göra så mycket mer så att kunna ha något att äta och överleva då. För att hon var gammal och jag hade inte mina föräldrar som dog sen jag var liten. Min mormor dog och jag hade då ingenstans var jag kunde bo. Och jag hade ingen kontakt med mina föräldrar för att de ville de aldrig liksom accepterade att mina föräldrar gifte sig på grund av etniska problem. Jag råkade i politik anledning. Så att jag var tvungen att lämna mitt hemland för något bättre. För att mitt liv var i fara då. Jag träffade en jättebra tjejkompis då. Som hon hade också problem i sitt liv. Som hjälpte mig liksom, att bo några dagar med henne. Och hon kände någon som liksom, fixade pass och falska dokument. Sen jag träffade mannen och han bestämde liksom, hur mycket skulle jag betala. Och jag hade inte det egentligen. Och hon hjälpte mig. Visste du att, att det var Sverige du var på väg till? Nej. Jag sa bara till honom, jag vill, om du kan bara hjälpa mig att flytta härifrån, bara från Guinea. Det kunde vara i Afrika någonstans, Asien. Jag brydde inte mig riktigt. För att jag hade ingenting kvar i Guinea. Och sen vi reste tillsammans, ända hit. Jag visste inte var jag hade landat. Det var kallt, jag hade ingen jacka på mig. Den dagen kommer jag alltid minnas. För att jag tyckte att jag var liksom... Någonstans jag hade dött och liksom vaknat någon annanstans. Det var helt liksom... Ja, jag visste inte var jag var. Polisen kom, pratade med dem. De förstod inte mig, jag förstod inte dem. Jag var så trött, jag grät bara. Grät. Sen de ringde en tolk, pratade med honom. Då började de förstå liksom vad som hände. Sen skickade de mig till social. Jag sov där en natt på morgonen och började liksom fråga mig en massa frågor. Jag förstod ingenting. Sen de skickade mig till de där ungdomsboende i Medborgarplatsen. Där jag fick vänta 6 månader. Innan jag fick uppehållstillstånd i Sverige. Men de 6 månaderna, det var typ som hela mitt liv. Vad hände när du hade fått uppehållstillstånd? Ja, jag var så glad den dagen. Så. Veckan innan hade min kompis fått den. Så det var en ganska spänd känsla i hela huset. För att man får veta sig, man kan svara när som helst. Och sen ringde min gudman vid 4 kom hon. Jag sa mamma, jag måste prata med dig. Jag såg ganska allvarligt. Jag bara, jag kommer dö idag. Och sen vi satt oss. Och sen hon hade den här svenska symbolen. Den här hästen. En liten. Dalahäst? Ja, tror jag. Och sen hon visade mig. Hon bara, vet du vad det betyder? Jag bara, nej. Sen började jag berätta någonting om Sverige. Jag förstod ingenting. Sen, vet du varför jag ger dig den? Jag bara, nej. Men jag vill välkomna dig till Sverige. Jag bara, hej! Sen gav mig kram och blommor. Det var jättebra. Alla personalen var glada. Alla ungdomar. Det var en jättestor fest. Det var jättebra. Men den dagen alltså. Jag kunde inte sluta skratta. Fanns det någonting som du känner man hade kunnat göra bättre för att hjälpa? Jag tror det som är jätteviktigt.
för de barnen som kommer till att de känner sig trygga för att de har lämnat allting. De kommer med dåliga minne och de är rädda och de reser hela vägen för att hitta något bättre. Och de verkligen behöver inga såna goodman som inte tar honom. De, för att vårt goodman är det familjen som, alltså det är allting för oss, en goodman. Alltså, om jag hade inte min goodman, jag vet inte vad som hade hänt med mig. Kanske de hade skickat tillbaka mig eller... Alltså, jag tror man måste börja med att fixa en bra gudman. En gudman som är här, inte bara fysisk, men utan mer känslomässig. Och sen en bra skola och uppmuntra de barnen då att gå till skolan. För att när man går i skolan, man satsar allting där. Alla dåliga känslor man har, det går direkt i plugget och man blir liksom duktigare och duktigare. För att alla vi vill glömma på en sekund, en dag, allting som man har, och känna sig barn igen.